Och vi är domarna i klass. 210 kilo slutet för Lars-Gunnar Karlsson från Hällberg. Ja, men det var ju massörens bord. Ja, den blir nog så svårt att sätta den. Jätteklart. Varsågod Lars-Gunnar. 10 kilo. Är det från er hemsidan? Kom igen här. Okej, från Nettos. Ja, länkas från den. Okej. Tompa. Och då säger domarna att vi hittar han på 230 kilo. Utan på Leif Johansson. Klart. Varsågod Leif. 230 kilo. Leif är ensam i 83 kilos klassen. Stenhård nu. Rädda. Skott. Släpp på. Rätt. Ja, utjämt. 3 vita. 230. På uppgången höjden för Jörgen Forslund med västra AK. Han ska ha 15 smal. 15 höjden och smalt. Då är det klart. Varsågod. Jörgen Forslund, västra AK, 230 kilo. Per-Olof nästa. Och då får Jörgen också 3 vita lampor. 240 kilo. Per-Olof Albrot, Jönköping, höjd 17. Då var det klart. Varsågod PO. 240 kilo.
Tommy. Kom igen nu! Nästa lyftare. Läggning! Lägg! Kom igen nu, Pio! Kom igen nu, pappa! Lätt nu! Stänka dig! Det är lätt! Kom igen nu! Kom igen nu! Skott! Upp! Rätt! Ska vi se. Det är underkänt med 2-1 PO. Du var snål med djupet. Fattades väl ungefär 1,5 centimeter eller någonting sådant. Kanske till och med en. 270 kilo. Ska det vara för Tommy Johansson, Nora AK. Han avslutar första rundan. Så Jonas. Det blir Mikael Ekfeldt som ska göra sig redo efter Tommy. Han är först i andra rundan. Då var det klart. Tommy Johansson, Nora AK. 270 kilo. Godkänt så tar du kraftig ledning i klass 93 kilo. Skott! Rätt! Tyvärr Tommy, underkänt. Djupet. Vi gör så här att vi påminner alla lyftare och coacher. Ni har 60 sekunder på er efter det att domarna har visat sitt resultat på tavlan att lämna in nästa vikt. Den tickar en grön liten ruta där uppe på bänkpress. Det räknas med 40 sekunder och så vidare. Ja, man går så. 140 kilo för Mikael Ekfeldt, Sandviken. Börjar andra rundan. Efter Mikael så är det Henrik. 2,25 är en 5, 2,5 och lås. Klart och klart. Varsågod Mikael. 140 kilo. Skott! Rätt! 3 vita för Mikael. Vi provar 145. Det är riktigt vänlig sak ifrån Falken där. Sen är det ju så här publiken att ni får jättegärna heja på lyssnarna. Då går det lite lättare för dem. Sitta och halvsova, det kan vi göra någon annanstans. Nu ska det vara lite röj på den här luckan, eller hur? Klart och klart, Henrik Wernersson, Falkenberg, 145 kilo och så åker vi då publiken. Vad är det?
Kom igen Henrik. Hon är ut. Skott. Kom igen då. Nej. Hade ni nu skrikit till på Henrik, då hade han blivit jätterädd och så hade vikten gått upp. Men du får en chans till. 205 kilo ska vi ta och prova för Jonas Tillén ifrån Nora. Då är det klart. Varsågod. Jonas Tillén Nora på 205 kilo. Efter Jonas så blir det Lars-Gunnar Karlsson. Skott. Rätt. Ja, det var några som hjälpte Jonas. Det är vita lampor. 225 kilo ska vi ta på oss. Lars-Gunnar Karlsson ifrån Nässjö. Och nu är det ju faktiskt några som är från Nässjö som sitter i publiken. Och då kan ni skrika utav gör bara just det. Så kanske kommer det lite mera folk för att undra vad det är för givat där inne. Det blir mycket roligare. Klart och klart. Lars-Gunnar Karlsson. Kom igen en gång. Så där ja, nu har ni testat men han gick inte tillräckligt djupt i alla fall. Sidodomarna tyckte att det saknas en halv centimeter. Men det är retfulla grejer. 240 kilo ska vi ta och prova för Olof Almroth i Jönköping. Okej, och han missade ju sin första på 240 så nu får ni skrika. Dotra står där beredd att ha laddat för full hals. Hon vill ha hjälp. Klart och klart. Theo, kom igen nu. 240 kilo. Snålar inte på djupet. Kom igen nu Pio! Lätt! Kom igen nu. Snabba in och så lite fart. Kom igen nu Pio! Lite fart nu! Kom igen nu! Skott. Kom igen nu! Lite fart! Rätt på. Kom igen. Rätt. Så där ja. Det är det du vill träna. Kolla på det är vita lampor. Vi behåller 245. Visst är det höjden för Leif Johansson från Degerfors. Efter Leif så är det Jörgen. Och Leffe han vill ha 12 smal.
Så vill han ha smalt. Så in med ställningen på båda. Du har det klart. Varsågod. Dave och Enzo. Degerfors. Jörgen nästa. Kom igen nu. Kom igen nu. Hård. Kör nu. Skott! Kosta! Ja, lite soligt ut och domarna ger det i Gallanborg. 245 kilo, Jörgen Forslund, SAK. 15, höjd och smalt. Då var det klart. Varsågod Jörgen Forslund. 245 kilo. Och Jörgen Södertom. Skott! Nej, tyvärr Jörgen, men du har en chans till. 270 kilo, höjd 13. För Tommy Johansson, Nora Akon. Då var det klart. Varsågod Tommy. 270 kilo. Han snålade på djupet förra gången. Nu får du gå ner ordentligt. Och Tommy han gillar när publiken applåderar och lever om när han lyfter. Ja, bättre kan det, eller hur? Kom igen nu. Då ska vi se, Tommy. Det är 3 röda. Det är fortfarande den där förärliga centimetern ifrån att vara tillräckligt nere. Styrkan har du ju. Då laddar vi om. Det är 3:e rundan och vi börjar med 145 kilo för Mikael Edström som spelar Mikael. Det är klart. Varsågod Mikael. 145 kilo. Henrik Wernersson nästan. Vi gör så nu publiken. Nu är det 3:e rundan. Nu är det tungt för dem. Nu hjälper vi till på alla lyftare. Det är 3:e rundan. Det blir mycket roligare. Sådär ja. Nu är ni på vakna.
Grattis, 3 vita lampor. 3 godkända böjar. Vi behåller 145, men höjden 15 höger in. Det är Henrik Wennersson, Falkenberg. Och Henrik, han har ju snålat med djupet på sina 2 första. Så nu hjälper vi till ordentligt. Så att Henrik nu går ner tillräckligt djupt. Han vill ha liv. Han vill ha stöttningssupport. Jag tror att det är klart. Kom igen nu, Henrik. Och det är ordentligt. Och så tar vi in. Vi var nere på djupet, men tyvärr så bröt jag. Vi klovar 207,5 kilo för Jonas Tegegen från Nora. Höjden 12. Efter Jonas och Lars Gunnar. Klart är klart. Jonas Tegegen. Varsågod. 207,5 kilo. Och efter Jonas så är det Lars Gunnar och sedan är det Jörgen. Och när Jörgen har lyft då är det timeout för grupp 2. Att ändra benets vikta i knäven. Som ni ser så är det här en liten taktisk pryl. Jonas kommer inte att lyfta, men vi måste låta klockan gå på den där minuten. Time. Och så ska då domarna visa 3 döda lampor. Då tror vi 225 kilo. Lars-Gunnar Karlsson ifrån Nässjö. Det var inte klart. Men LG. Du är på hemmaplan. Visa vad du går för nu. Kom igen. Ja, vi tar den för 245 kilo ska vi prova. Alltså Jörgen Forslund, Västra AK. Än en gång. Så det är grupp 2. När Jörgen har lyft och vi ser att det klovat är klart för Leif, då är det timeout. Ändring. Ja, det är klart. Varsågod. Jörgen Forslund, Västra AK. 45 kilo. Leffe var ju för snål på djupet. I andra rundan. Så nu vill han ha support. 245 pannor. Kom igen nu.
lovade nog med frukosten i morse, Jörgen. Det är därför du inte får. 260 kilo. Leif Johansson från Degerfors. Han blev frick också i klassen. Han kunde inte äta så mycket i morse. Och till grupp 2. Där vi säger att det kloat är klart för Leif. Då är det time-out för er att ändra i andra gruppen. Kloat är klart. Time-out. Leif Johansson. Degerfors 260 kilo. Kom igen nu Leif. Vägarnes 82,40. Det är en stark 83. Det är ju nästan. Bra kämpat och domarna säger det är godkänt med 2-1. Vi behåller 260 kilo men ställer nöjden för Per-Olof Almroth i Jönköping. Det är den 17. Kloat är klart. Kom igen P.O. 160 kilo. Och Johansson nästa. Lite fart nu! Skott! Kom igen nu! Nej, men jättebra av kloarna. Så P.O. fick lite bakvikt där. Och en applåd för kloarna som nästa år. 270 kilo. Tommy Johansson är där. Här är den 13. Och det här lyftet måste Tommy klara. För att fortsätta vara med i tävlingen. Kloat är klart. Tommy Johansson några på 270 kilo. Nu gäller det att du skärper till dig. Tommy har jättesupport idag. Enorma publiken till stödet som finns här. Vad är det Tommy? Det är på fint. Då ska vi se. Ja, vi får det godkänt med 2-1. Då ska vi tolla dem 100 kilo. Vi börjar med de tunga grabbarna. 105 kilo till plus 120. Okej. Vi skiftar huvuddomare. Man vill spara sin röst lite grann här. Så Bengt Winblad kommer att sitta som huvuddomare.
Vi ska ha höjden 23 och 100 kilo. Först ut är alltså Roger Persson, sedan Patrik Björn. Per Thomas, Niklas P.O. Bosse, Ove, Håkan Persson och Håkan Dahlin. Vattentåg. Roger Persson, Nässjö på 100 kilo. Skott! Jajamensan, det är mina lampor. Säkerhetslyftet av Roger. 145 kilo ska vi ta på Patrik. Roger avstår sitt andra och tredje försök i knäböj. Det är 175 kilo höjden, 23. Klart är klart. Patrik Björn, Nässjö. Efter Patrik så blir det Per Thomas. Skott! Så lätt om domarna ger dig 2 vita och en röd. Vi kloar 200 kilo. För en långväga gäst. Per Thomas Stegå från Nöjdebyn.